Hej och välkomna till dag 128 i A2-nivån. Idag tänkte jag ha en lite snyggare bakgrund. Den här tavlan har en kompis målat, Pauline Davidsson. Visst är den härlig med alla färger. Manuskript till hela filmen finns i första kommentaren här nere. Jag ska ta upp olika ordspråk och idiomatiska uttryck med de här 5 orden. Det första ordet är ett väldigt vanligt, enkelt ord. Klar. Man säger klar vid n-ord. Det är en klar dag. Man säger klart vid ett ord. Oj, vilket klart vatten. Då ser man liksom igenom nästan ända till botten. Och det heter klara vid plural. Klara kan både betyda att man ser igenom någonting eller att någonting är färdigt. Nu är maten klar. Nu är de här proven klara. De finns i 2 olika uttryck. Det ena är lite roligt. Man kan säga, det här är ju klart som korvspad. Vad är korvspad? Spad är vatten som blir när man har kokat någonting i det. Så har man kokat korv så har man korvspad. Man kan se igenom korvspad. Och det är antagligen därför man säger klart som korvspad. Om man säger att det är klart som korvspad, då är det väldigt tydligt. Alltså att man vet, alla borde förstå det här. Okej, vi ska göra det här och det här och det här. Har alla fattat? Det är klart som korvspad. Då vet alla hur de ska göra. Ett annat uttryck är klappat och klart. Ja, nu är det klappat och klart. Vi kommer att köpa det här huset. Om någonting är klappat och klart, då är det färdigt. Då är det utfört. Då är man klar. Hur går det med huset? Det är klappat och klart. Då är det klart. Då är det färdigt. Det var ordet klar. Just ja. Jag har en guddotter som heter Klara. Så det kan också vara ett flicknamn. Nästa ord är löpa. Löpa. Det är ett annat ord för att springa. Det finns ett uttryck som heter löpa amok. Han löpte amok. Vad betyder det? Det betyder att man springer iväg, man nästan rymmer. Han löpte amok. Då försvinner han i snabb fart. Man kan också säga att det här går som på löpande band. Ett löpande band finns i fabriker. Till exempel när man gör bilar. Då kanske en skruvar i den skruven, en annan sätter dit den dörren. Och så gör de samma sak hela tiden. Då står de vid ett löpande band. Men man kan även använda det i vardagligt uttryck. Det här går som på löpande band. Då går det väldigt bra och väldigt snabbt. När jag bakar kanelbullar så gör jag det väldigt snabbt. Det här går som på löpande band. Ett annat uttryck med löpa. Löpa linan ut. Nej, du måste löpa linan ut. Då måste man fortsätta ända till slutet. Man måste göra någonting fullt ut. Ja, jag satte igång den här diskussionen på jobbet. Och nu måste jag löpa linan ut. Man måste göra klart det som man har satt igång. Löpa linan ut.
rum. Ett rum är ju ett sovrum, alltså ett rum i ett hus. Om man ska köpa en lägenhet så säger man 4 rum och kök. Men det finns i vissa uttryck. Det här tycker jag är ganska gulligt. Man kan säga, finns det ett hjärterum så finns det stjärterum. Stjärten är ju rumpan. Så finns det hjärterum så finns det stjärterum. Om man har plats i hjärtat så finns det plats. Fysisk plats också. Oj, det ser lite trångt ut här. Får jag plats? Ja, finns det hjärterum så finns det stjärterum. Då finns det alltså plats för rumpan att sätta sig ner. Ett annat uttryck som man hör ganska ofta är att man kan säga elefanten i rummet. Okej, finns det en elefant i rummet? Nej, utan det kan vara en stor sak som man inte pratar om. Alla visste om elefanten i rummet men ingen sa något. Det är något, ofta ett problem som är väldigt tydligt men ingen pratar om det. Om det är ett problem på en arbetsplats så kan det vara så att alla vet om elefanten i rummet men ingen säger någonting. Nästa ord är storm. En storm, stormen, stormar, stormarna. Det är när det blåser över 21 sekundmeter tror jag. Det finns ett uttryck som heter storm i ett vattenglas. Ja, det här har ju blivit en storm i ett vattenglas. Vad menas med det? Ja, det är att någonting blir stort som egentligen inte är något stort. Man överdriver något som är så här litet. Man kan till exempel säga så här att min syster och jag bråkade och hon gjorde en storm i ett vattenglas. Då blir hon jättearg eller grälar om någonting som är pyttelitet, som kanske inte alls är värt att bråka om. Ett annat uttryck är han närmade sig med stormsteg. Då är det någon som kommer väldigt snabbt. Det är någonting som tar sig fram väldigt snabbt. Det kan vara en uppfinning. Den här nya tekniken närmar sig med stormsteg. Men det kan också vara en person. Pappa närmade sig med stormsteg. Ett tredje uttryck med storm. Lugn i stormen. Man uppmanar människor att ta det lugnt fast det är lite kaos. Det kanske har hänt någonting och så säger man bara, ja, men lugn i stormen. Man ska hålla sig lugn även fast det kanske är väldigt intensivt runt omkring. Ett fjärde uttryck med storm. Man säger att man rider ut stormen. Om man rider ut stormen så ska man klara av en svår situation. Ja, det är viktigt att du rider ut stormen. Att man klarar av det här läget som är ganska jobbigt. För att till slut tar ju förhoppningsvis stormen slut. Det sista ordet är vinna, ett verb. Vinna i infinitiv. Jag vinner i presens. Jag vann i preteritum. Jag har vunnit i perfekt. Jag hade vunnit i plusquamperfekt. Jag ska vinna i futurum. Jag skulle vinna i conditionalis och vinn i imperativ. Det här är en annan form som heter vunnet. Det finns ett uttryck som heter hälften vågat, hälften vunnet.
Det vill säga om man vågar göra någonting, då har man redan till hälften vunnit. Hälften vågat, hälften vunnet. Jag var tvungen att ta ett annat uttryck också. Man kan säga att man kammar hem något. Kamma kan man ju kamma håret. Men om man kammar hem något, då har man vunnit något. Ja, jag tror att de kammar hem den här matchen. Då tror man att de vinner den här matchen. Okej, vad har vi haft för olika ord och uttryck? Klar, klart som korvspad, klappat och klart. Löpa, löpa amok, löpande band, löpa linan ut. Rum. Finns det ett hjärterum så finns det ett stjärterum. Elefanten i rummet. Storm. Storm i ett vattenglas. Närma sig med stormsteg. Lugn i stormen. Rida ut en storm. Vinna. Hälften vågat, hälften vunnet. Kamma hem något. Det var några uttryck med dagens 5 ord. Jag hoppas att ni har det bra i finvädret, som vi har i alla fall. Jag kommer att lägga ut på torsdagar ett litet test med 10 frågor. Jag började i torsdags och det var väldigt lätt. Det var väldigt många som fick 10 rätt. Men varje torsdag ska jag försöka göra ett torsdagstest. Ni ser spellistan här uppe. Jag håller på att översätta hela A1-kursen till olika språk. Ni kan ladda ner den på marierodemark.se och titta på PDF. Där lägger jag ut hur det är tänkt att jobba med 5 ord per dag. Gå gärna med i min Facebook, Svenska för nyanlända, min Instagram, Svenska med Marie. Kopiera hela manuset och träna att läsa högt. Det är viktigt att prata mycket och vänja munnens muskler med svenskan. Vi ses nästa söndag. Hej då!